Så, då ska vi se hur man löser ekvationer med GeoGebra. Och det finns ju massor av olika sätt att lösa ekvationer på. Vi börjar med att skriva upp en ekvation bara. Så jag använder ett litet textverktyg här. Det är bara för att vi ska se ekvationen som vi pratar om. Vi börjar med någonting lätt. 3x plus 7 är lika med, ja, vad ska vi ta, 20 minus, vi provar 19 minus 6, ja. Ni hade inte det verktyget. Okej. Vad spännande. Kolla om ni har på så här hjälp om. Vilken version har ni? 5.0.2.82 eller i alla fall 5.0 någonting. Ja. Fine. Ja. Och då har inte det verktyget. Okej. Om man saknar något verktyg då kan man ju faktiskt gå in på verktyg, anpassa verktygsfält. Nej, prova på återställ verktygsfältet då. Har ni textverktyget här? Okej. Det var första gången jag sett det, men fine. Bara ni hittar, alltså, ja, fine. Det är ingenting, det där är ingenting som ni måste ha. Det var bara för att jag ville skriva upp det så att vi kunde ha och titta på. Liksom. Om jag sen använder pilen, den kommer jag till genom att trycka på escape. Så kan jag också dra texten vart jag vill. Om jag har fällt ner de här formateringsfältet så kan jag också välja att ha lite större stil. Jag kan välja att ha en bakgrundsfärg. Ja, sådana där saker. Okej, där har vi en ekvation. Jag tror att det ska funka det där. Hej! Jaha. Ja. Ja, precis. Ja, men det är lugnt. Ja, ja. Ja, ja, det är lugnt. Absolut. I know. Ja. Nu ska vi lösa den här med hjälp av dator och ni har redan löst den, eller hur? Vad är svaret? 4, 3 gånger 4 är 12, plus 7 är 19, men här står 19 minus 4, då blir 15. Så det var inte 4. Ja. Ja, och då blir ju x. Ja. Så 3 blir nog svaret. 3 gånger 3 är 9, plus 7 är 16, och 19 minus 3 är 16. Ja, det stämmer. När vi gör det där kontrollen i våra huvuden så beräknar vi ju värdet av vänsterledet för sig och högerledet för sig. Va? Låt oss börja med att göra en tabell där vi beräknar värden. En tabell kan man ju få om man tar och visar kalkylbladet. Då har vi ju möjligheter att göra tabeller där. Och här uppe så skriver jag vänsterledet VL. Och här skriver jag högerled HL. Det är bara för att jag ska ha liksom veta vad det är som står där i siffrorna. Just det, och så glömde jag en grej. Jag måste ju veta vad X är också. Så det kan jag fylla i här. Men om jag skriver X nu så blir det tokigt. Ni behöver inte göra det här, men om jag bara skriver X där och trycker Enter så... Va?
Vi återkommer någon annan gång till varför det där händer, men skriv inte lilla x. Möjligen kan man skriva stora x, det funkar. Sen testar vi lite värden. Vi kan låta x gå från minus 5, minus 4 och så upp till 5. Måste man skriva så mycket? Om jag markerar båda de där samtidigt. Jag klickar liksom i mitten på cellen och drar bara så att båda blir markerade. Sen tar jag tag i den lilla fyrkanten och drar neråt. Då ska den fatta att den ska fortsätta på samma sätt. Men annars går det ju lika bra att skriva lite för hand också om man vill. Jaha, vänster led. 3x plus 7. Ska jag göra så då att jag räknar 3 gånger minus 5. Det är minus 15. Och så plus 7. Det blir minus 8. Och så skriver jag minus 8 där. Nej. Det är ju vansinnigt, eller hur? Vi låter naturligtvis datorn räkna ut det. Så vi skriver 3 mellanslag för gånger. Och så var står x-värdet? Jo, i cell C2. Så jag skriver stora C2. Och sen plus 7. Enter. Och då blir det minus 8. Om man vill så kan man ju även på kalkylbladet fälla ner de här formateringsfältet. Och där finns det en knapp som heter FX. Där kan man se lite tydligare vad som står i cellen. Nu har jag ju gjort en formel. Så nu kan jag dra formeln neråt. Då räknar den ut det direkt. Samma sätt gör jag högerledet. Skriver jag 19 minus C. Ja, stora C. Stora C2. GeoGebra har ni ju säkert märkt vid det här laget. Det är väldigt känsligt för stora och små bokstäver. Måste vara rätt. Då blev det 24 och så kan jag dra neråt. Så. Okej. På vilket sätt kan den här tabellen hjälpa oss att lösa ekvationen? Ja, om vi vet vad x är, då har vi redan löst den. Men på vilket sätt kan det här hjälpa oss att lösa ekvationen om vi inte vet? Ja, men är x minus 5 då? Vad gör det då? 7, 19. 10, 18, 13, 20. Ja, där, kolla. 16, 16. Där är det samma. Där är vänster led lika mycket som höger led. Och det var ju det som en ekvation betydde. Att någonting är lika. Så där hittar vi lösningen på ekvationen. Om man nu inte hittar det exakt. Det kanske, lösningen kanske hade varit 3,3. Då hade det ju aldrig blivit samma. Men då hade man kunnat hitta i vilket område det är i alla fall. Genom att se att här är ju vänsterledet mindre än högerledet. Och här nedanför så är vänsterledet större än högerledet. Så då någonstans här måste det hända någonting. Så det där är ett sätt att lösa en ekvation. Personligen tycker jag att det där är ett ganska dåligt sätt att lösa en ekvation. För den hittar bara heltal. Man måste veta ungefär vad man ska leta och sådär. Men den är lite pedagogiskt för man får den här känslan av att just det, vänster och höger led har olika värden för de flesta värden på x. Men för ett speciellt värde på x så har de samma värde och det är det vi menar med att lösa en ekvation. Okej, nu ska vi hitta ett annat sätt att lösa det på. Och då kan vi kan låta kalkylbladet ligga uppe så länge. Nu tar jag och skriver i inmatningsfältet. Så skriver jag så här.
Jag skriver nu får ni ursäkta att det blir lite tekniskt. Jag skriver vänster, alltså V skriver jag bara ett litet V så här, och sen skriver jag parentes x slutparentes lika med. Det är ett lite tekniskt matematiskt sätt för att säga att det här är en funktion. Ni har hört ordet funktion förut. Ja, vad bra, det behöver jag inte viska. Det här är en funktion av x. Och jag valde v för att säga att det är den vänstra. Så här skriver jag nu 3x plus 7. Vänster funktion är 3x plus 7. Och så trycker jag enter och då får jag en linje. Har ni sett räta linjer i koordinatsystem förut som funktioner? En del har det, en del ser lite mer frågande ut. Okej, vi provar en gång till. Men nu provar vi med höger, så nu skriver jag h av x, alltså h parentes x slutparentes. Man utläser det som h av x är lika med, gissa vad? 19 minus x. Tau! Jag fick ju ingen linje. Var är linjen? Borde jag inte fått en linje? Aha. Så. Så du menar att jag ska zooma lite grann? Okej, okay, om jag gör så här. Jag håller nere kontrolltangenten samtidigt som jag drar i y-axeln. Ja, ah, där är linjen. Det finns lite olika sätt att zooma. Jag ska visa några sätt. Jag kan högerklicka. Nej, det kan jag inte göra. Jag får klicka någonstans först. Och sen högerklicka. Och så välja zooma. Då kan jag zooma till exempel 25% så zoomar jag ut. Eller 400% så zoomar jag in. Jag kan också välja egenskaperna för ritområdet. Och skriva in vad x min och x max och y min och y max ska vara. Så att jag liksom säger mellan vilka värden vill jag ha mitt fönster. Det kan vara bra om man har zoomat bort sig totalt. Och då kan man skriva från minus 10 till 10 på båda. Aha, där linjerna träffar varandra. Där är lösningen. Om vi gör så här. Vi tar en punkt. Klickar på punkten. Vi för markören så att den ligger inte bara på ena och inte bara på andra, men på båda, så att båda linjerna blir markerade. Då fattar den att den ska lägga punkten i skärningen. Och så klickar vi klick. Och då får vi en punkt vars koordinater syns till vänster där. Punkten A har koordinaterna 3, 16. Det betyder att x är 3 och y är 16. Det vill säga x, lösningen på ekvationen är 3 och när x är 3 då är både vänster och höger led lika med 16. Det kallas för en grafisk lösning. Och den funkar ju även om det blir decimaler, så får man ju fram vad det är för decimaler. Har du en fråga? Nej, det var en gäspning. Ja, nej, okej. Okay. Ja, så det, nu har ni två sätt att lösa det på. Mm. Då tar vi ett till. För egentligen så är ju det här lite, det har ju med algebra att göra. Så då tar vi fram ett algebraverktyg som heter CAS. C-A-S. Då får man ett nytt fält här någonstans. Kanske kommer någon annanstans, men för mig kom det där. Om man vill kan man ju stänga någonting nu. Nu kanske vi kan stänga kalkylbladet till exempel.
CAS är ett algebraverktyg. Så vi provar att bara skriva rakt upp och ner. 3x plus 7 är lika med 19 minus x. Enter! Jaha. Ja, det löste det ju inte. Aha. Blir man ju lite besviken nästan. Den skrev lite om det så att x:en kom först. Okej. I fält i rad 2 där, eller cell 2 som man kan säga också. Så om ni ställer markören där och så trycker ni på höger parentes. Alltså shift måste ni ta då. Shift höger parentes. Då får ni hela ekvationen inom parentes. Jaha. Vad var det bra för? Ja, nu gör vi så här. Tänk själva nu. Vad skulle ni vilja göra för att lösa den här ekvationen steg för steg? Papper och penna. Vad är det första ni vill göra? Plus x. Nu när vi har ekvationen inom parentes så skriver vi plus x. Man måste inte göra det. Jag brukar göra det för att det ska vara det om man ska skriva snyggt. Men man måste inte göra det. Och jag missar ibland. Jag glömde mellanrummet mellan plus och x. Aha. Så det där verkar som att det här funkar som ett stöd för att räkna ekvationer för hand. Vad är nästa steg ni vill göra? Så tar jag 7, minus 7. Så då tar vi, trycker shift parentes, minus 7. Vad vill ni göra nu? Okej, okay, så shift parentes, dela med 4. Vi har just löst ekvationen. Det var lite smidigt. Okej. Okay. Finns det inget bättre sätt? Kom igen nu, det här är en dator. Kan den inte lösa ekvationer själv? Måste man hjälpa den på traven? Klart man kan. Man kan skriva ekvationen 3x plus 7 är lika med 19 minus x. Och sen så kan man klicka på x lika med knappen. Klick. Lösning, x lika med 3. Ha. Förhoppningsvis. Ja, i princip. Det kan strula lite med rötter och såna här saker av lite tekniska skäl, men i princip ja. Det finns också ett x ungefär lika med. Och för att förklara skillnaden så tar vi och tar en annan ekvation. 3x plus 7 är lika med 20 minus x. Och så klickar vi på x lika med. Då får vi lösningen 13 fjärdedelar. Men om jag tar ekvationen 3x plus 7 är lika med 20 minus x. Nu skriver den inte. Men jag tar ekvationen 3x plus 7 lika med 20 minus x. Och trycker på x är ungefär lika med. Så får jag 3,25. I decimalform. Så det är det som är skillnaden. Den första x lika med försöker lösa i exakt form. Så till exempel om vi tar den här ekvationen. X upphöjt till 2. Nu ska ni få lära er hur man gör upphöjt till 2 snyggt i algebra. Då trycker man ner allt. Vänster allt. Och trycker på 2. Så får man en snygg upphöjt till 2. Och så trycker man lika med 2. Om man då skriver lös. Då säger den att antingen så är x lika med minus roten ur 2 eller så är x lika med roten ur 2. Men om jag gör samma sak numeriskt, x2 lika med 2, klicka på x är ungefär lika med.
Så får jag decimalformen istället. Ja, kanske. Ja. Sista versionen av att lösa ekvationer. Vi kan skriva, om ni har det där med h av x och v av x. Okej, okay, båda de liksom plottas ju upp på y-axeln. Så säg att jag skriver y är lika med 3x plus 7. Jag skriver i nästa lediga rad på kassverktyget. Ja. Och sen skriver jag y är lika med 19 minus x. Då har jag ju två ekvationer. Men jag har också två obekanta. Men då kan man lösa dem. Då för att lösa dem samtidigt så klickar jag på tian. Så blir hela den cellen markerad. Om jag nu vill markera både tian och det gör man som när man ska markera flera grejer. Man håller ner kontroll och klickar på 11. Nu när båda är markerade så klickar jag på x lika med knappen. Och då säger den, aha. Lösningarna är x. Nej. I det här fallet så var ju... Hade vi två versioner. Det sa jag att i är vänsterled och i är ungefär som vi sa högerled är sådär. Så nu har ni ungefär fem olika sätt att lösa ekvationer. Och det här sista, det var ju lite fiffigt, för om man har, det finns något som heter ekvationssystem. Där man har lite mer komplicerade ekvationer med till exempel både x och y. Så till exempel kan jag ha 3x plus 5y är lika med 19. Och sen så har jag 2x minus 4y. Är lika med 28. Och så markerar jag 13 och så håller jag ner kontroll och markerar 14 och så klickar jag på x lika med. Då säger den att det finns ett värde på x och ett värde på y som gör att båda ekvationerna är sanna samtidigt. Och då har man löst ett ekvationssystem. Alltså om man tänker på en ekvation som att man har tappat bort ett tal som man försöker hitta. Så är det här samma sak som att man har tappat bort två tal som man försöker hitta. Så. Förstod ni någonting av det? Jag har ju spelat in det här. En 24 minuter lång video.